Det ser väl, ja. Det ser du väl, så pröva att trimma lite på det. Gör du det? Så ser du på kameran om du färger upp eller ner. Det bara att du följer med kameran också går du flyg. Du kan bli ensam för att käka något annat så följer du med går du flyg och så bara oj. Ser du att det är helt annat än som går och går? Ja, då blir man ju helt kär. Ja, då blir det ju helt.